Det är informationer om Let's Plays. För den kom ut så himla många Let's Plays. Oj, ursäkta mig. Den kom ut så himla många Let's Plays. Bara för att... Bara för att... ja... den grejen jag använder när jag spelar in, som heter Svid, har nu gjort en uppdatering, så jag måste uppdatera den. Och så det är därför inte kommer ut någonting. Sen så tänker jag även göra en Let's Play på då, kanske Dead Island Riptide. Det beror på om jag köper det. Men jag kommer snart komma videos igen. Bara så ni vet. Ifall ni undrar, men varför kommer fan inga videos någon gång? Men ja. Sen har jag fått en kamera. Som jag kan spela in 33 sekunder med. Så det är väldigt lång tid jag kan spela in. det var egentligen det då. Sen var det egentligen det här med The Dying Riptide. Jag antar att jag ska spela in. Och ja. Vad var jag tänkte säga då? Jo, just det. Vissa, sen vill jag gärna veta om ni tycker om att ni har sett andra spela, typ kanske Dead Island Riptide eller vanliga Dead Island eller Black Ops 2. Nej, inte eller ja, sånt, men bara om det är till PC, alltså till dator just nu, så får ni gärna se det, så kanske jag kan skaffa och spela. För tillräckligt många säger att de vill se mig spela där, så gör jag det. Då spelar jag det till slut. Jag har varit och kollat på fotboll. Det var kul. Det är väldigt kul. Det var fotbolls-EM. Tjejerna och killarna. Det var väldigt, väldigt kul. Så ja. Ja, det var i alla fall väldigt, väldigt kul. Eftersom då... Ja, det var kul att åka. Men jag blev väldigt trött eftersom jag bor i Värmland. Det var i Göteborg. Det är en väldigt lång väg emellan de där på städerna. Det är 15 mil tror jag. Nej, det är mer. Det är 20 mil tror jag. Från där jag bor och dit. Men det var kul. Det var synd att de fick stryk. Tyskland, Sverige. 0-1 eller 1-0 för Tyskland. Det var lite kul. Men det skulle då varit oavgjort eftersom... Men det blev bara att det blev ju då en offside. När de gjorde när vi gjorde målet. Eller när svenska tjejerna gjorde målet. Så. Ja. Men det var det. Då syns vi. Ja, då syns vi i helgen. Nej. Jo, vi syns i helgen faktiskt. Ja, hoppas du tyckte om den här. Ni behöver inte tycka om mina vloggar, men om ni inte vill. Om ni inte vill behöver inte tycka om dem. Jag tycker om dem. Jag tycker om att sitta och prata. Inte alls. Säg inget till de andra. Gör inte. Säg ingenting till de andra. Säg ingenting till de andra bara. Nej, just bra. Bra, får ni med inte säga någonting till de andra. Bra, bra.
Hej, lovar ni mig inte det? Han bara, ni lovar mig det, jag antar. Tabber. Beep. Lovar ni mig det? Nej, det skiter väl. Men ja, då syns vi i nästa video. Om antagligen då någonting helt annat. Antagligen Minecraft. Men ja, då syns vi då. Hej då! Och kom ihåg, lita på mig.